Ja. Den filmar. Jag vill ha solglasögonen. Den är på. Ska jag få solglasögonen innan bara? Nej. Det här är How to open a wine bottle with a shoe. Videosvar till filmen How to open a wine bottle with a shoe. Exakt så här filmen jag såg från början är... Det är den bästa vinkeln. Det är den bästa vinkeln du kan ha. Oh, det lät verkligen om. Jag har den verkligen. Fan vad rätt. Det funkar också, eller? Oh, nice! Men tillräckligt mycket så kan man dra ut den. Livet tur oss bara för att veta att vi fanns och var. Det är ändå ett jävla skit hittills. Jag rensar dock. Mer! Pajat är min sko. Kan du dra ut den nu, eller? Om han tar i. Det är min sko. Det funkar ju, fan vad nice. Hahaha.